Startbilen rullar om 30. Femton. Startbilen i rörelse. Tio ekipage bakom bilen. Vi ska köra ett sprinterlopp för kallblod. Hästarna runt svängen. Lopp 7, strax start. Vi är igång. Mycket snabb från början. Två Alice Tabak. Långt ut i banan också. Sex Hammarns Krut. Från bakspår fram utvändigt ledaren 9 Älvbacka Edit. Ner i ryggledaren 5 De Villas Ronja. Efter en liten lucka då som 5-8 Orion Kiro. Därefter större lucka till 1 Sindus Tove som på utsidan har 3 Marodören. Men i täten 2 Alice Tabak. Kommer till halvarvet på 31. Och på utsidan 9 Älvbacka Edit. Rygg på ledaren 5 De Villas Ronja i par med 6 Hammarns Krut. Tredje invändigt 8 Orion Kiro utanför den 3 Marodör. Jag har noterat rejäl markförlust för såväl 4 Polka Viking som 7 Riso Berra. Med i klungan har vi också ett Sindus Tove på innerspår. Fjärde andra 10 Storsmäll. Klungan ut då på sista bortre. Det är 2 Alice Tabak som uppvaktas av 9 Älvbacka Edit. Kommer till kilometern under kant 30. Det är 5 De Villas Ronja som stretar på för att hålla ryggen. Utanför den finns 6 Hammarns Krut. Tredje andra spår med en liten lucka fram också. 3 Marodören. Där framme är det 2 Alice Tabak som tar emot 9 Älvbacka Edit. De är mitt i den sista svängen. Sida vid sida där bakom söker också nu 6 Hammarns Krutkontakt. Rygg på ledaren utan lucka 5 De Villas Ronja. Vi lämnar den sista svängen inför upplopp 2 Alice Tabak. I andra 9 Älvbacka Edith som har jobbat utvändigt hela vägen. Lucka invändigt då för 5 De Villas Ronja. Mitt i banan kommer också 6 Hammarns Krut. Det kommer att ordna till här rejält sista biten. Men bästa farten möjligen Hammarns Krut invändigt. Ja, det är Hammarns Krut som avgör. Resultat lopp 7 är vinnare 6 Hammarns Krut. Per Gustafsson, Cornelia Lindmark är det som tränar. 29,0 vinnartid. Jag tror
trodde knappt mina ögon när jag tittade upp. Där stod farfar min upp på stegen, högst upp i takets nock. Stegen gunga betänkligt.